Torsdagen den 21 november är en festdag i Frankrike och nu för tiden faktiskt över hela världen. Då kommer årets skörd av Beaujolais Nouveau, det unga vinet som görs på Gamay-druvan. Det här är ett bara 2 månader gammalt vin och det sägs att årets skörd är mycket liten, så det lönar sig att skynda iväg till butiken för att få en flaska. Det här är ju ett saftigt, ungt, bärigt vin. Och många undrar, vad ska man servera till det? Nå, vi har funderat ut det så här, att man kan, om man vill komma riktigt lätt undan, så serverar man lite uppkärningar, ost och tapas. Vill man nu när det är lite kallt och ruggigt ute bjuda på någonting varmt, så är en ankgryta att föredra med lite portvin och lite det ena och det andra. Och till det kan man servera en polenta smaksatt med parmesan och smör och vispgrädde. Och till efterrätt ett päron doppat i Beaujolais Nouveau. Det kan stå där någon timme och dra i sig, strömma lite kexsmulor på och servera med glass, och då har man en perfekt liten middag.